Linköping förra helgen. Några djurrättsaktivister blockerar ingången till en pälsaffär. Skolan ska fostra eleverna till demokratiska samhällsmedborgare. Hjälpa dem att utvecklas till medvetna och reflekterande människor som kan argumentera och stå för sina värderingar. Demokratin är alla får vara med och bestämma. Är det så? Nej, inte just nu. Tycker jag absolut inte. Är det bra med demokrati då? Ja. Är du själv demokratisk? Ja, så mycket jag kan ska jag försöka vara demokratisk. Men en tydlig trend är att allt fler elever blir allt mer odemokratiska. Till exempel, bara hälften av pojkarna i 15-16 års åldern är positiva till demokratins grundvärden. Bland flickorna i samma ålder är drygt 2/3 positiva till demokrati. Det visar en undersökning som Skolverket gjort. Och ju längre de går i skolan, desto mer mattas deras känsla av för rättvisa och demokrati. Men det betyder inte att de blivit mindre intresserade av etik. Det ser vi man ju runt omkring. Man engagerar sig för djur. Men man gör det därför att man uppfattar djur och människor lika värda. Och det är ju ett problem om man i samhället hävdar att människan har ett högre värde än djur. Och hur ska ungdomarna då kunna få ta till sig det utan att diskutera och ställa sig inför det som vi ställer dem inför, dilemman. Ska du rädda mormor eller ska du rädda katten? Kampen! Fortsätter! Förtrycket! Ska krossas! Kampen! Fortsätter! Den där undersökningen Skolverket presenterade för några dagar sedan var mycket skrämmande, tyckte en hel del. Vad är det skolan lär ut egentligen? Moral till exempel. En av frågorna var, om ni köper något med en 100-lapp och får för mycket tillbaks i växel, lämnar ni tillbaks det då? Och är chansen för upptäckt väldigt lite? Absolut inte. Eller som sagt, hur uppfattar man demokrati? Vet man vad det är och står man upp för de demokratiska värdena? Det stämmer ju ganska väl med vad man vet för övrigt om att det är väldigt få som engagerar sig i demokratiska organisationer bland ungdomarna. De politiska ungdomsförbunden till exempel, de töms på folk. Allt färre och färre deltar i allmänna val. Däremot finns det gott om engagemang, men i enfrågor då. Djurens rätt, miljön, fredsrörelsen eller veganer eller någonting sånt. Men där är det precis likadant som med den där 100-lappen. Man struntar fullständigt i vad lagen säger. Och blir det skada på någon egendom så... Vi ska ge er en inblick i de ungas värld i reportrarna ikväll. En värld där man alltså icke riktigt kan förklara vad demokrati är. Men där man gärna inte lämnar tillbaka allt om man får fel på en 100-lapp. Sabotörerna har vi kallat det. Det är fredagskväll och ett 50-tal ungdomar samlas på torget i Umeå. De ska protestera mot vad de kallar mord, trakasserier och förtryck. Men det är inte människornas rättigheter de värnar, utan det är djurens. De kallar sig djurrättsaktivister. Andra kallar dem för militanta veganer. Och deras ideologi är kort och gott, djuren är lika mycket värda som människor. Det är att jag efter att ha gjort en analys av homo sapiens sapiens behandling, eller systematiska förtryck av de icke-mänskliga djuren, kommit fram till att det är moraliskt förkastligt. Djur är inte handelsvaror eller
biologiska maskiner etc. Vid en ytlig betraktelse så verkar det här vara en helt vanlig demonstration där några ungdomar manifesterar sig i en fråga som de tycker är viktig. Men faktum är att den som arrangerar demonstrationen just nu begår ett brott, för ingen har sökt tillstånd för fackeltåget. Varför ska vi begära tillstånd för att säga vad vi tycker? Vi anser då när folk då säger att det här är en demokratisk stat, då är det inte folk som ska kräva att vi ska begära tillstånd för att säga vad vi tycker. Det är olagliga demonstrationer i Umeå nästan varje vecka. Vi har varit på stan här i ungefär 10 minuter och vi känner inte till någonting. I år kommer 1,3 miljoner minkar att skadas ihjäl och 5-10 000 drabbas elchocker. Namnet är ju taget från Bibeln och plogbill, från ett citat i Bibeln då man förespår att man ska smida om svärd till plogbillar, alltså smida om vapen till någonting konstruktivt. Är du kristen? Nej, jag är inte kristen. Vi söker upp plogbilsrörelsen, en organisation med kristna förtecken men som begår brott för att uppnå vissa syften. Vi har läst på internet att de ska göra ett sabotage, så vi söker upp dem i ett kollektiv på Hammarkullen i Göteborg. Jag bor egentligen 3 andra plogbilsaktivister, men de sitter häktade i England för en aktion de gjorde där i höstas. De riskerar upp till 10 års fängelse. De förbereder deras kamrater ett sabotage, fast de kallar det för någonting annat. Har du jobbat partipolitiskt? Nej, det har jag inte. Jag har varit engagerad, eller jag är engagerad i Svenska Freds. Då, som men varför har du inte provat på att jobba partipolitiskt? Jag tycker det är bra med politisk verksamhet. Alltså, vissa delar är bra av den, men jag tror det behövs komplement. Och jag tror civil olydnad är ett komplement till politisk verksamhet. Så jag tror att det finns en speciell kraft och en speciell dynamik i civil olydnad som jag tror är bra för en demokrati. Jag tror det kan utveckla demokratin. Så att jag tror att civil olydnad är på något sätt parlamentariskt ändå. Alltså det får en parlamentarisk funktion. Alltså det är frågor som... Även fast du bryter mot lagen? Ja, precis. Alltså. De har en egen tolkning av begreppet demokrati. De tycker det är demokratiskt att begå brott för att uppnå ett visst syfte. Med på mötet är Hans Leander. För några år sedan dömdes han till fängelse för en aktion mot svenska militärflygplan. Med en hammare hade han slagit sönder vapenfästena på ett JAS-plan. Det blev fängelse i ett år och 80 000 kronor i skadestånd. Vi hade förberett oss ett år ungefär och inte så där tekniskt förberedda, men liksom mycket att vi hade diskuterat vad är demokrati, vad är etiskt och så där liksom, och byggt upp stöd och gemenskap och så. Och sista månaderna kanske vi började med liksom mer konkreta förberedelser så där. Till exempel, ja. Hur då? De konkreta förberedelserna. Ja, hur vi skulle ta oss in, hur vi skulle liksom, vad vi skulle göra rent konkret för att det skulle bli ett bra symboliskt budskap liksom. Var det en lyckad aktion? Ja, det tycker jag. Jag tror vi lyckades liksom fokusera liksom JAS, frågan om JAS då, och om det är liksom moraliskt försvarbart och ha ett sånt stort kostsamt projekt och exportera såna här vapen liksom, till länder och liksom. Så det tycker jag. Sen är det klart att JAS-projektet stoppades inte och på det sättet så misslyckades vi, kan vi säga. Idag är han gruppens presstalesman.
Ja, de har en sån. Själv ska han inte delta i sabotaget utan han och Marie Hedberg, före detta fotograf på en svensk kvällstidning, ska se till att aktionsgruppen får största möjliga uppmärksamhet i massmedia. Ja, det är väl det huvudsakliga budskapet, att nå ut med ett budskap så att säga till så många som möjligt. Och där är media väldigt viktigt då, förstås. Och det här är en allt vanligare trend i det svenska samhället. Forskning visar att allt fler medborgare tycker att det är viktigare att få ut sitt budskap i media än att gå och rösta. Svenska folkets attityder till röstning som ett viktigt sätt att påverka har nog minskat på de 10 senaste åren. Det gör då att röstning uppfattas inte längre som det viktigaste sättet att påverka. Utan det är istället mediekontakter, att så att säga komma ut via medierna, uppfattas som betydligt mer effektivt sätt att påverka. Idag är det ris och salsasås och falafel. Det här till vegetarianer och veganerna. Till normalkostarna, de får färsjärpe. Annars är det samma sås och ris till dem också. Det här är ett av djurrättsaktivisternas festen. Mimerskolan i Umeå. Är det nästan varannan elev vegetarian? Ja, när jag började här så hade vi... 4-5 vegetarianer och nu har vi nästan 200. Och så har veganerna tillkommit. De fanns inte för 16 år sedan. Det är 4 år sedan ungefär som de började. Jag är vegan. Vad är skillnaden? Jag äter inte mjölkprodukter. Varför är du vegan då? Därför jag vill inte utnyttja djuren. Varför inte det? Därför att jag tycker att det är fel. Jag vill inte... det är svårt att kortfatta sig, men jag tycker inte att man ska utnyttja djuren som vi gör idag. Att vi använder dem bara för att få ut kött av dem, att vi använder dem för att få mjölk av dem. Du dricker inte mjölk heller då? Nej, jag dricker blandsaft. Av någon anledning har veganrörelsen vuxit sig stark just i Umeå. Och ingen kan riktigt förklara varför, annat än att det är populärt att vara vegan. Det blev väl kanske en trend i Umeå, sen hakar jag på det och sen har jag fortsatt vara det. För att jag insåg att det är faktiskt bra. We write things and we talk about animal rights. På ungdomsgården spelar ett amerikanskt punkband. Det heter Boy Sets Fire, fritt översatt Pojken tänder på. Och när jag pratar med bandmedlemmarna så visar det sig att de är djurrättsaktivister som tycker att det är bra att till exempel bränna bilar som transporterar kött. I actually heard quite a bit. I heard that there was a lot of direct action that was actually happening here these days. What do you think about that? About direct action? Well, I think there's a lot of sides to it. I think there are groups of people that perform direct action, you know, as far as, you know, destroying property of corporations that harm animals or that harm the environment. And I think that's a good thing. I think it's good to hit corporations in the pocketbook. I think direct action is pretty much is one form of, you know, one form of expressing animal liberation. You know, you're basically affecting things here and now. You're releasing animals here and now, or you're, you know, affecting a corporation here and now. I don't support actions which take away human life. I don't believe in killing people to save animal lives. I think that's ridiculous. I don't understand it, honestly. But as far as hitting companies in the pocketbook, and as far as civil disobedience, I definitely believe in it. Are you activists?
Well, that's sort of an interesting question. It depends where you're going to air this, doesn't it? Well, I'm asking you. Yes. Now, are you asking me to tell you about things that we've done in that nature? That's somewhat incriminating. You don't want to talk about it. Generally, that's not something you really talk about. No, it's not something we'd really be too comfortable talking about, things that we've gone and done of that nature. Brott med ideologiska motiv är en liten men växande del av ungdomsbrottsligheten. Vid sidan av nazistisk och rasistisk brottslighet granskar säkerhetspolisen vad man kallar de autonoma nätverken. Bland annat djurrättsaktivister, antifascister, porrmotståndare och militanta miljövänner. Och forskare menar att den här sortens brottslighet är ett tecken på en demokrati i kris. Jag tror att det har att göra med att de politiska kanalerna, sätten att påverka politiskt och påverka samhällsfrågor, har slammat igen. De fungerar inte som de gjort tidigare. De här traditionella sätten att delta i politiken, att försöka påverka samhällsfrågor, samhällsutvecklingen, de fungerar inte som de ska. Och då tänker jag dels på partierna och partisystemet, den parlamentariska demokrati som vi har, dels på intresseorganisationerna och folkrörelserna som inte heller fungerar som de ska. Umeå är hårt drabbat av djurrättsaktivisternas attentat. Det är allt från brända slaktbilar till sabotage mot laboratorier som gör djurförsök. Till och med korvkiosker har bränts ner. Än så länge har ingen människa dödats, men det var mycket nära att några brandmän fick sätta livet till för något år sedan när de skulle släcka en anlagd brand i ett laboratorium. När brandmännen gick in så exploderade det plötsligt. Det var en gasläcka. Jag är på väg fram till fönstret och får öppna och släppa ut gasen. På samma veva så hör jag bara helvete, skriker Larsa, och så smäller det. Och då var vi bara försöka ta oss ut därifrån. Och den här damen som höll upp dörren, hon fick den i huvudet och föll in i korridoren där. Just nu känns det ganska bra, för nu har ju verken släppt. Men första timmarna var ju väldigt jobbiga. Och har det här hänt när arbetspersonal har varit där, då har det säkert tagit liv med sig. Enligt polisen har de militanta veganerna begått mer än 100 brott i Umeå. Och brottsligheten kostar samhället många, många miljoner. I Umeå har den säkert kostat skattebetalarna, försäkringsbolagen, grovt räknat närmare 100 miljoner under de här åren från 94 till nu. Det senaste sabotaget i Umeå-trakten var när några djurrättsaktivister släppte ut 20 000 minkar. Men jag tycker väl att det är bra. Det gör du? Ja. Även fast det är så att säga olagligt? Ja. Bränna slaktbilar? Det kanske är lite onödigt, men det väcker ju en diskussion. Hur menar du? Nej, jag menar bara att det kanske är lite dumt att börja bränna bilar, men jag tycker ändå att det är ett av olika medel för att sätta igång en diskussion. Många av dem kommer från ganska goda hem. Det är med- och överklassbarn som har akademikerföräldrar som själva är belästa och har ofta politiska intellektuella diskussioner hemma. De har den typen av bakgrund och skolning då. En del kommer från så kallade gröna vågen och 68 hem där föräldrarna då har varit vänsterradikala, aktiva under studentrevolten och så vidare. Andra kommer från raka motsatsen då, kommer från kanske officershem eller moderathem. Så det finns alla färger på den politiska skalan. Men det är en medelklass, säger du? Ja, det är absolut ett medelklassfenomen. Det är inte ett arbetarklassfenomen, utan det man kan väl säga då att
de som alltså inte kan uttrycka sig verbalt och de som inte kan påverka genom traditionella kanalerna, de kommer inte heller gå ut på gatorna på det här sättet, för det krävs organisering, det krävs enorm planering, det ställer oerhört höga krav på de aktivisterna alltså. Det är en sorts medelklassterrorism då, kanske man kan kalla det, lite tillspetsat. Ja, det kan man göra, fast jag tycker inte man ska använda terrorism då eftersom det inte är våld, eller om det inte är våld ska man inte göra det, utan medelklasssabotage snarare i sådana fall. Djurrättsaktivisterna i Umeå har en egen talesman. Det är 18-årige gymnasisten Thomas Westerlund. Jag anser att så länge såna här aktioner minskar lidande då för djuren, som jag efter en ganska hård analys av just den här då minkutsläppet har gjort, så anser jag att det var rättfärdigat. I och med att 90% eller 10% av minkarna har en chans att överleva. Och när farmen då förlorar så mycket pengar genom att ägarna då skjuter sönder pälsarna föran, så kommer han förlora väldigt mycket pengar. Vilket kan då kanske resultera i att han lägger ner sin verksamhet. Och då har alltså, ja, i slutändan kanske hundratusentals eller upp till miljoner djur räddats när den här industrifarmen då lägger ner. Det är ju totalt vansinnigt. De vet ju inte vad de håller på med. Alltså de tänker ju överhuvudtaget inte. De här som har gjort det här, de måste ju faktiskt ta och koppla till hjärnan och räkna ut vad som händer när man gör sånt här. Så resonemanget om att istället för att de här djuren nu slås, gasas eller hur man nu tar död på dem och de blir pälsar, så är det kanske någon som överlever. Medan 10 000 fick bli skjutna av jägare som jagar dem. Och några blev hjärnkörda och några ligger skadade. De fick ändå ett mycket humant liv. De fick leva någon timme kanske i frihet. Det är ju skitsnack. Jag vet inte vad de håller på med. Jag känner mig nöjd och glad över att vara här. Jag känner mig inspirerad att vara här i den här miljön. Nu är de på plats, de tre plogbilsaktivisterna. De är i Liverpool i England för att genomföra ett sabotage. Tillsammans med några engelska aktivister ska de ta sig in på ett varv som bygger atomubåtar och som de säger oskadliggöra kärnvapen. Vi har förberett det sedan en och en halv månad tillbaka ifrån Sverige då. Och vi har haft ett eller två möten tidigare. Och den engelska gruppen, de bildades nog också ungefär för den tiden tillbaka, och de har haft tre möten tror jag. På plats är också en svensk fotograf från TV4. Och jag blir lite förvånad när jag upptäcker att den oberoende forskaren från Uppsala universitet också är där. Och jag blir ändå mer förvånad när de kommer med råd och tips hur aktivisterna ska genomföra aktionen. Maybe you could divide into two groups, and one group would call and say that you're coming and go in the main gate, and another group would at the same time secretly try to get in from the back somewhere or at another place, so that the group that is open will draw the attention to it, and then some other people will go in at the wet dock trying to get in there at the same time, and hopefully most people will be then at the gates, so maybe you can climb the fence and get into the wet dock. De har en egen terminologi. De talar om civil olydnad, medborgarinspektion, vapeninspektion, avrustning, nedmontering och så vidare. De använder överhuvudtaget inte begreppet sabotage. Vi oskadliggör ett massförstörelsevapen. Det här är inte frågan om någon slags hemlig skadegörelse eller någonting sånt, utan det är en öppen, offentlig aktion där kärnvapen oskadliggörs. Dessutom en aktion som de allra flesta människor stöder, och det är det som är det tragiska, är att de allra flesta människor vill avskaffa kärnvapen, men man gör det inte. Vi överlåter ansvaret på politiker och så vidare istället för att själva ta möjligheten att faktiskt göra det. Men det är väl ändå en skillnad på att så att säga vilja avskaffa kärnvapen och att stödja den här aktionen.
Det är ju två olika saker, eller hur? Ja, för jag tror att väldigt många stöder den här versionen också. Hur vet du det? Nej, det vet jag inte. Alla är medvetna om att de kan hamna i fängelse. Men det avskräcker dem inte. En i gruppen har varit fängslad tidigare. Det är Per Herngren, han i mitten, som på 80-talet dömdes till fängelse i USA för en aktion. Jag satt fängslad för en symbolisk plogbilsaktion 1984-85, ungefär 15 månader. Då vi hade monterat ner delar till Pershing 2-kärnvapen. Och den här aktionen nu då? Ni verkar inte eniga om vad ni ska göra. Jo, vi har kommit överens om att vi ska gå in och göra en medborgarvapeninspektion. Det innebär helt enkelt att vi ska undersöka möjligheten av att oskadliggöra de massförstörelsevapen som finns där inne i Barrow. Alltså Trident-varvet. Det där Trident-kärnvapen i båtarna byggs. Jag var ute på natten då som vanligt och då kom det en bil och parkerade en bit därifrån. Och sen kom det tre ynglingar med rånarluvor rakt ut in mot farmen där. Förra vintern drabbades han av ett sabotage. Det var andra gången som några djurrättsaktivister tog sig in på farmen och släppte ut hans minkar. Det är ju inte de som ska bestämma hur lagarna ska vara, utan det gör vi gemensamt. Man tar sig inte rätt. Det är helt klart anarkistiska drag i det här. Hur reagerade du då när det här hände? Ja, det var så väntat. Det var bara frågan när det skulle hända. En av dem som var inblandad i aktionen är veganen Kristoffer Åberg. På en och samma kväll slog han till mot två minkfarmar. Han släppte ut flera tusen minkar. Ja, vissa planeringar måste man göra, som att skaffa bil till exempel, eftersom det går inte att bara cykla ut vart som helst. Så att skaffa bil, kartor och de här verktygen som man behöver. Det håller upp typ det viktigaste. Men varför valde ni just de här ställena? Nej, det ena stället var ju en väldigt stor farm, så då tyckte man att det var kanske bra att slå till mot den. Han hade en av de största minkfarmarna i Sverige. 70 000 minkar på hela farmen. Och då valde vi den, det finns kanske runt 150 farmer, och då får man ju någorlunda välja ut vilken man vill släppa ut djur ifrån. Mm. Men det var ju två. Ja, det var den ena, och sen så var den andra. Den låg ju nästan på vägen hem från Skara. Då. De har ju tagit åt sig en fråga som de sen tror att det är riktigt. Och där jobbar de för, och sen är det ju skygglappar. Man slår ifrån sig argumenten som kan vara emot. Ja, man tror så blint på det här man håller på med. Så att man glömmer bort att det finns andra som har andra intressen. Det blev rättegång i somras och Kristoffer Åberg dömdes till 4 månaders fängelse för aktionen. Nu är han en sorts kändis bland veganerna. Ja, jag ångrar inte vad jag gjort, utan jag tycker att det var rätt. Så. Och sen är det klart att vi hade inte så mål att åka fast heller, utan vi hade velat liksom klara oss. För vi tycker inte att det är fel att släppa ut minkar, vi tycker att det är fel att ha en minkfarm. Och då tycker vi liksom att vi ska inte straffas för någonting som är rätt. Så. Men det är ju olagligt. Ja, det är klart att det är olagligt, men ser man tillbaka på lagen liksom förut och sådana som bryter mot lagen, så kan man rättfärdiga att bryta mot lagen i vissa sammanhang också. Men många människor tycker att är rätt att bryta mot lagen när det gäller att rädda liv. Till exempel om en flykting som vet ska utvisas till ett land där de kommer torteras och dödas. Då är det rätt att gömma undan den flyktingen så att den slipper torteras och dö. Och det är sådana som har motarbetat apartheid, slaveri, liksom nazism med olagliga medel. Och de flesta är överens om att det är rätt i någon sammanhang. Sen är det bara att vi utökar våra medkänsla till att gälla även andra djur än människor. Folk identifierar sig inte med politiken. Identitetskartorna håller på att ritas om ganska mycket.
Sedan mitten av 80-talet har de politiska ungdomsförbunden tappat en stor del av sina medlemmar. Då var det nästan 150 000 ungdomar i Sverige som var aktiva ungdomsförbunden. Idag är det bara drygt 50 000. Man har alltså tappat 2/3 av medlemmarna. Och samtidigt tycks allt fler engagera sig i rörelser som bara driver enstaka frågor, som till exempel djurrättsaktivism. Problemet är ju när de här enfrågorörelserna ställer sig utanför liksom den parlamentariska demokratin och inte vill arbeta inom demokratins ramar. Va? Det är ju inte någonting som vi kan plocka upp i våran verksamhet. Va? Utan parlamentarisk metod och så. Det är självklart att det är så. Däremot så är det väl ett tecken på att vi inte har lyckats lyfta en del frågor. Att det finns till exempel det här med djuret, så där, att det är en fråga som inte diskuteras på allvar. Det är fruktansvärt svårt att ta itu med de här systemen vi har idag. Då folk verkligen inte känner sig delaktiga och folk känner sig väldigt alienerade från så att säga, partipolitiska kampanjer, från det politiska etablissemanget överhuvudtaget. Och då känner man att som medborgare, enda sättet att agera mot det här är att ta tur med det direkt. Men har du jobbat politiskt? Ja, jag jobbar politiskt hela tiden. Det är som mitt hela engagemang på. Men partipolitiskt? Partipolitiskt, det skulle jag aldrig någonsin tänka mig att göra. För jag anser att det är väldigt undertryckande. Och det är Socialdemokraternas ungdomsförbund som tappat flest medlemmar. Jag tror att vi har ganska förlegade organisationsformer. Att vi har väldigt en ganska stelbent organisation som ser ut på ett visst sätt. Och där det ska vara ett visst innehåll och sådär. Och ganska fyrkantiga. Och där tror jag vi måste göra väldigt mycket för att förändra oss. Sen tror jag att det finns ett problem med demokratin som arbetssätt. Att det är långsamt, det är trögt, det ska förankras och det ska skrivas motioner och det ska behandlas och det ska tas upp igen och det ska till nästa instans och så va. Och det är ett sätt att arbeta som är bra på det viset att många blir delaktiga i besluten och man får en förankring och allt det, och det är bra. Det som är dåligt då, det är ju att det tar väldigt lång tid, och om man då vill se omedelbara resultat av sitt engagemang så är ju inte det ett jättelyckat sätt. Men släpper man ut 600 minkar så syns det i alla fall att man har gjort någonting. Ja, det kanske det inte gör om man skriver en motion till SSU-kongressen. Och hand i hand med den här utvecklingen så har valdeltagandet sjunkit. I det senaste valet var det extremt lågt. Problemet är just när valdeltagandet sjunker väldigt kraftigt. Då gäller det väldigt stora effekter just i gruppen förstagångsväljare. Och just i 98 års val så har ju valdeltagandet rasat rekordstort med över 5 procentenheter. Och det innebär då att valdeltagandet bland de unga sjunker ännu mer. Det brukar sjunka uppemot 3 gånger så mycket. Och även om vi inte har några exakta siffror än på de här i gruppen förstagångsväljarna och deras valdeltagande, så kan det vara så lågt som 70%. Kanske ännu lägre. Det gör ju då att i gruppen förstagångsväljare så kan soffliggarna så att säga vara det största partiet. Varför jobbar du inte politiskt? I princip för att det finns väldigt många som gör det och för att man har märkt att det inte funkar. I Sverige så... Ja, men har du provat själv så att du vet vad du talar om? Ja, jag har skrivit liksom sen brev till politiker med skriva så här. Jag har inte engagerat mig i ungdomsförbund själv. Jag är mest valt den här djurrättsfrågan. Ja, men jag tror på något sätt att man kan hålla på och släppa ut minkar i ganska många gånger innan man kommer dit man vill. Men hade man gått den långa vägen då, liksom utövat påtryckning, skrivit insändare, skrivit motioner, uppvaktat riksdagsledamöter och allt sånt där som man då traditionellt gör, så tror jag att man kanske hade kunnat komma längre ändå den vägen. Så, va? Och dessutom så någonstans så handlar det också om att respektera demokratin så. Att så länge det faktiskt är så att en majoritet tycker att det är okej att äta kött, eller så länge en majoritet tycker det är okej att bära päls eller vill ha ett försvar eller vad det nu är, så är det faktiskt att inte respektera demokratiska beslut när man gör den här typen av aktioner. No, it was just putting few what call it bolts apart. Vi could do exactly the same action as them. I flera dagar diskuterar de hur aktionen ska gå till.
Hur långt är de beredda att gå? Vad är de beredda att riskera? Och den oberoende forskaren som håller på att skriva en doktorsavhandling om plogbilsrörelsen är djupt involverad i diskussionen. So like one group could go for deconstruction and one group could go for inspection. So it's like two task group. Aktionsgruppen består av, förutom de tre svenskarna, tre britter och en amerikanska. Whose car are we going in? All your four would like to be arrested. That's the way I'm putting it. It's not something I sort of dream about, but I don't have a problem with it. I don't have a problem with it. Mm-hmm. So we have like seven people being arrested. Two of intergroups and seven people altogether. It's great. De säger att de måste vara överens om allt de gör. Några i gruppen vill göra ett sabotage. De kallar det för att oskadliggöra massförstörelsevapen. Andra nöjer sig med att, som de säger, göra en medborgare- eller vapeninspektion. I praktiken betyder det att de olagligt ska ta sig in på varvet som bygger atomubåtarna och där på plats ta reda på vad ubåtarna och eventuella vapen finns och sen dela med sig av sina erfarenheter så att en annan aktionsgrupp vid ett senare tillfälle kan genomföra sabotaget. I'd be more than happy to do this citizen inspection. That'd be great to me, especially if we don't tell them. If we don't tell them we're coming, because then I think we'd achieve something. Somebody would get in. Well, I'm a bit open for the both of the ideas, but I don't think they go together. I think we should stick to one of them. I'm willing to do something arrestable. At the present time, I'm all for the citizen's inspection. If we don't let them know we're coming. Well, I could any of the suggested actions. I don't think it would be more heavy to dismantle if you do it with your hands. That would be the light thing. The heavy thing is to go through the gate. The demonstration here is to highlight Shamrock Farm and the fact that it imports monkeys from all around the world and sells them for experiments. We think experimenting on primates is wrong. Det var här i England som djurrättsaktivism slog igenom på allvar på 70-talet. Sedan dess har aktivisternas tankegångar spritt sig till USA, Australien och Europa. Här i England är det inte bara ungdomar som engagerat sig i djurrättsfrågan. Ronnie Lee är en av grundarna av rörelsen. Han har dömts till fängelse flera gånger. Basically for activities in connection with the Animal Liberation Front. I was twice sentenced for actually taking part in ALF raids on various premises that abuse animals. But the third sentence was for encouraging other people to do that, encouraging other people to cause damage. And it was a 10-year sentence? Yes, my last sentence was 10 years, yes. Nu är det 6 år sedan han avtjänade det senaste fängelsestraffet. Men sedan dess har sabotagen mot kötttransporter och laboratorier som ägnar sig åt djurförsök blivit allt vanligare. Idag sitter mer än 10 personer i fängelse i England för brott kopplade till djurrättsaktivism. En av dem avtjänar ett 18 år långt fängelsestraff för mordbrand. Den brittiska staten ser inte med blida ögon på djurrättsaktivisterna. Här jämförs de med terrorister. I think the reaction of the state has become more severe. People seem to be getting longer sentences now in general. But also the interest of the police is much greater than it was a few years ago. När beundrar du de till exempel i England då som sitter i fängelse? En är ju dömd till, vad är det, 18 års fängelse? Ja, jag beundrar kanske fel ord, men jag tycker att det de gör är liksom, deras handlingar kanske är beundransvärda, att de också är beredda att offra så mycket då.
Den här mannen är djurrättsaktivisternas presstalesman. Han menar att de har ett högre moraliskt medvetande som ger dem rätt att begå brott. I feel it very sad that people have to go outside the law and risk their freedom. If parliamentary systems have failed the animals, I see no other way. But do you support the actions? If they have to be done, yes, I do support those who work outside the law to follow their higher moral conscience. Gång på gång har den brittiska staten försökt få stopp på hans uttalanden. Han riskerar ett långt fängelsestraff. I'm being prosecuted for conspiracy to incite persons unknown over a 5-year period. It's purely for what I've said and what I've written, not for any action I'm alleged to have undertaken. And you might end up in prison. Well, the maximum sentence for the charges is life imprisonment. Men efter några veckors domstolsförhandlingar tvingades den brittiska staten lägga ner åtalet. Och innan jag lämnar honom så kan jag inte låta bli att fråga om han har kontakt med djurrättsaktivisterna i Sverige. I know the press officer for the Animal Liberation Front in Sweden, the DBF, but I have no contact with activists. I wouldn't know who they are. And when did you get in contact with the movement in Sweden? I knew of the movement in Sweden and of the press officer many years ago before I became ALF press officer in the UK. But since that time we have had quite close contact. Ja, dels är de ganska infalliga många avseenden. Att hålla på och bomba Arla-bilar och Scan-bilar och sånt är ju ganska infalligt, måste jag säga. Djurrättsaktivisterna i Sverige är mest aktiva i hela Europa. Det senaste året har de gjort sig skyldiga till mer än 300 brott. Det är skadegörelse, olaga hot, misshandel och mordbrand med mera. Säkerhetspolisen ser brotten som ett hot mot rikets säkerhet. Och till och med forskare som ägnar sig åt djurförsök har blivit hotade. Men det är få forskare som öppet vill träda fram och berätta om hoten. Jag vet att flera av de personer som blivit hotade upplever det som väldigt obehagligt. Givetvis, jag menar, för sig själv men framförallt för familjens skull. Eftersom en del av de hoten har också yttrat sig i form av att man gått hem till dem och liksom gjort åverkan. Och i fredags häktades tre personer sedan de kastat frätande syra mot en vakt vid Smittskyddsinstitutet. Och en veterinär på Karolinska institutet har slutat sin anställning sedan han blivit hotad. Jag har ju personligen väldigt svårt att förstå deras grunder. Därför det är ju faktiskt så att så länge man inte är sjuk själv, att då säga att man inte får lov att forska inom vissa områden är ju helt barockt. Det finns ju trots allt en stor grupp människor som har oerhört stor nytta av djurförsök. Och det finns ju ett antal sjukdomsgrupper som fortfarande idag inte har bra behandlingsmetoder. Typ cancer, men aktuellt nu till exempel HIV, olika neurologiska sjukdomar, diabetes. Stora, svåra sjukdomsgrupper där ny behandling är av stor vikt. Men om du själv fick cancer då? Om jag själv fick cancer så skulle jag visst önska över allt annat att jag blev frisk, men absolut inte genom att någon annan skulle lida. Det betyder att du skulle då avböja att ta emot mediciner och så vidare? Ja, helst om de är framforskade genom att någon har fått lida för dem. Det här resonemanget tror inte Peter Thorén på. Han säger att han har svårt att förstå vad djurrättsaktivisterna vill uppnå. Alternativet till djurförsök är att göra försök på människor. Man kan ju inte gärna gå från en cellodling och börja behandla patienter. Och hur ska man bära sig åt då? Menar, vilka patienter ska man i så fall ta? Ska man liksom, jag menar, det finns ju etiska regler då, vad man får lov att göra. Man får inte lov att skada patienter. Det är plogbilsaktivisternas fjärde dag i England. De äter frukost och planerar in i det sista för aktionen. Okay, it might be some wet dogs here too. But the Trident, I mean the wet dog for the sub is there? We thought okay, it was forget over there. The okay. Word wet dog because they have the Trident inside here. Okay. Det visar sig att flera av aktivisterna är veganer
Och en av dem är både djurrättsaktivist och plogbilsaktivist. Det finns relativt många veganer och vegetarianer i plogbilsrörelsen. Varför är det så? Jag tror att de allra flesta... att det handlar om någon slags grundläggande hållning av att man ska identifiera sig med den som är i underläge, den som är den svagare, den förtryckte så att säga. Efter frukosten gör aktivisterna vad de kallar ett rollspel. Morning guys, morning. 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 Tanken är att de ska förbereda sig på olika situationer som att bli gripen och förhörda av polisen. Charlie, get some more blokes here. Name, fucking craps all over the place. Who won? My name's Craig. I don't care what your fucking name is. Piss off. Go on. Hey. Bloody hell, what do you think is a fucking concentration camp? Piss off. Go on, get out of here or you'll all be nicked. Forskaren berättar att det finns avhoppare inom plogbilsrörelsen. Ungefär som avhoppare från sekter. Och att det finns de som blivit psykiskt knäckta av att vara aktiva inom den här rörelsen. Själv har hon packat sina väskor för att resa hem till Sverige. Och aktivisterna, de skriver pressmeddelanden som ska skickas ut. De vill ha största möjliga uppmärksamhet i massmedia. Rödhetsjäs, vad heter det? Rödhetsjäs. Ja, det känns lite pirrigt. Men... ja, pirrigt och kul. Hur känner du dig nu då? Oh, tack, det känns bra. Det är lite stressigt. Så... Nervöst? Ja, det är det ju också. Men ganska bra ändå. Vi ska ju träffas lite mer där borta. Också. Och så bär det av. Det är några timmars bilresa till ubåtsvarvet i Barrow. Och efter all planering har de kommit överens om hur aktionen ska gå till. Men de har inte tagit reda på om ubåtsvarvet klassas som militärt område. Jag vet inte om det klassas. Det är ett kärnvapenvarv. Det är inte alltså att ett intrång på en sån, den typen av installation har inte... Men har ni inte kontrollerat alltså om det här är militärt eller inte? Jag vet inte. Jag tycker inte det spelar någon roll heller. Jag vet inte vilken roll och vilken betydelse det skulle ha. Det kan ju ha en viss juridisk betydelse. Ja visst, jo, det var ju som jag sa också. Det har en annan juridisk betydelse än om man kliver in på vilken fabrik, vilken som helst. Men det... Vad spelar det för roll så att säga? Jag menar, visst, vi kommer att straffas på något sätt. Men det kommer i alla fall vara väldigt ringa jämfört med det straff som kärnvapnets offer drabbas av. Okej. Det var det hela. En sista gruppbild. Det är dags. Och aktivisterna har med sig bröd som en symbol för att det behövs bröd, inte bomber, säger de. Bread I baked myself. Nice to meet you. And we come. Turn your cameras off, please. De kommer inte särskilt långt. De grips redan vid grinden. De får tillbringa nästan ett dygn i poliscellen, sen släpps de. Så det är ingen överdrift att påstå att aktionen blev misslyckad. Plogbilsrörelsen till exempel, de vill ingenting hellre än att bli arresterade och åtalade. Därför att det är då de ser att de kan föra en dialog med samhället och liksom förklara varför de har gjort som de har gjort, hur deras moral ser ut och varför de tycker att lagarna är obsoleta och behöver förändras. Så att det är ju liksom, ja, hur än staten vrider och vänder sig så får staten problem. Därför att om staten då blir mer repressiv, då blir en del av aktivisterna väldigt nöjda, för då får de en chans att få en rättegång och föra en dialog med staten, och de kan också hävda att de är politiska fångar, vilket ger dem en helt annan status än om de bara blir ihjältigna. Ja, myndigheterna är mycket hårdare i England. Det fick vi själva uppleva. Jag blev hämtad till ett 3 timmar långt polisförhör, trots att jag hela tiden var utanför det här ubåtsvarvet. Jag gick aldrig in. Och både vår fotograf och fotografen från TV4 blev inlåsta i poliscellen i 9 timmar
trots att de bara gjort sitt jobb. De har inte brutit mot någon lag eller så. Och det här är alltså bara ett exempel på hur myndigheterna slår till mycket hårdare i England. Och många tror att samma utveckling kommer att ske i Sverige. Det vill säga man dömer aktivister till hårdare straff och man försöker förhindra journalister att rapportera om de här sabotagen. Ja, för mig är det ju svårt att se att det är ett uppträdande som förenligt med demokratiska principer. Om man ser vad de gör alltså. Det säger en av cheferna på försvarets forskningsanstalt i Umeå. Han har blivit utsatt för hot och trakasserier. Det var efter det att han i en tidningsartikel förklarade varför han arbetar med djurförsök. Och dagen efter så fann jag på min trappa då när jag öppnade dörren och skulle ge mig iväg och åka till Stockholm, så stod det en molotovcocktail på trappan med en lege artis så att säga, som jag fick ringa till polisen och ta bort, och sen var det stort hallå efter detta. Hur upplevde du det? Ja, det var ju lite overklighetskänsla när man ser den här grejen. Man har ju hört talas om det förr och tänkt att det här skulle väl inte hända mig egentligen och så, men då fanns det ju där. Så syftet med sådana hade varit att visa liksom att djuren, de faller liksom gå hem och ta det lugnt och kunna släppna av framför tvn och så. Och då tycker de inte att de här som plågar djuren ska få ha det hur bra som helst heller. Det motiverar då de här hoten då, menar du? Nej, jag tycker inte att det är okej med hot så, men alltså det är så de tänker som gör sådana saker. Ja, men du tar inte avstånd ifrån det? Jag har varken studier eller tar avstånd sådana handlingar. Jag tycker att om det är något man ska fördöma så är det det som djurförsökarna själva gör i laboratorierna. Hej Eva! Han testar kemiska och biologiska stridsmedel på djur. Det är ingen vacker syn. Därför tillåts vi inte filma. Han berättar att han gör djurförsöken för att se hur människor påverkas om de utsätts för den här sortens gift. Och efter det att han har blivit utsatt för hot och trakasserier så säger han så här om djurrättsaktivisternas ideologi. För mig är ju fascistiska handlingar om du har politiska skäl påtvingar andra en åsikt som du inte med vanliga demokrater, med övertygelse, med vanliga demokratiska medel kan få accept för hos en människa, utan du påtvingar en grupp detta, så det anser jag det var en typ av fascistisk ideologi alltså. Det påminner ganska mycket om detta. Och sen ackompanjerade då med våldsaktioner eller påtryckningar av annat. Under tiden försöker polisen lösa brotten kopplade till djurrättsaktivism. Det har ju varit mer än 100 brott bara i Umeå, men bara en bråkdel av dem är lösta. Det är mindre än 10, men där någonstans 7, 8, 9 fall har personer gripits. Eller... Så ni vet vem det är som har gjort det? Och blivit dömda. Sen kan det vara så att vi vet i flera fall vilka som har gjort det, men vi kan inte bevisa det. Mm. Men det betyder ju då att 90% av brotten är olösta. Det är mer än 90% kanske till och med. Och inte heller lyckas polisen få stopp på den här sortens brottslighet. Man försöker, men hittills har det inte gett något resultat. Nej, det spriser ju. Nu har det ju inte Umeå som är värst utsatt. Nu har det ju spridit sig. Det har ju pågått även i södra Sverige, Mellansverige, Västerås, Karlstad, Stockholmsområdet. Vad kommer det hända då? Ja, förhoppningsvis så... får de insikt vad de håller på med, som slutar med de jävla dumheterna, men det är väl... Men ni har ju inte lyckats få stopp på det här i Umeå. Nej. Ja, det kan vi väl. Med tiden har det ju avtagit. Vi har ju jobbat med det. Vi har ju jobbat. Våra arbetsmetoder tänker jag inte tala om. Men vi har jobbat ganska ordentligt med det.
Men det är ju som du säger, de allvarligaste och största brotten har vi ju inte klarat. De är ju inte uppklarade. Ingen är dömd. Men vad har djurrättsaktivisterna lyckats uppnå då? Ja, inte har de fått stopp på minkuppfödning eller djurförsök. Inte heller har de genom sina terrorliknande attacker mot de stora slakterierna eller mjölkproducenterna fått dem att lägga ner verksamheten. Men de har lyckats med en av sina målsättningar, och det är att få uppmärksamhet i massmedia. Journalister och media sitter ju i en liten knivig situation här, va? För att det är klart att de måste rapportera om minkfarmar som blir förstörda och så vidare. Va? Det har de ju så att säga skyldighet att göra, att upplysa oss om detta. Så att man kan ju inte tvinga media att inte rapportera sådana här saker. Det är ju en omöjlig väg. Men däremot så, det enda man kan efterlysa är väl att en viss självkritik hos media och journalister. Att man också tar upp annat. Andra sätt att föra fram sina politiska budskap än just de här olagligheterna. Tyvärr så en minkfarm som blir förstörd har ju kanske ett högre nyhetsvärde än ett pressmeddelande från en grupp ungdomar till exempel, som vill förändra någonting i sin stadsdel. Yeah.